Hallå allihopa och välkommen tillbaka till mera Let's Play Mega Man. Vi ska köra Iceman. Commentaryn idag faktiskt kommer jag faktiskt ägna mig till en stor del som jag ska försöka förklara. Det är så här. Oj. Jag ska försöka att inte vara så dålig samtidigt. Det är så här att det är många som har undrat alltså varför jag har sånt otroligt stort hockeyintresse. Jag köpte ju PS3 nu för ett litet tag sedan. Och det är många, eller finns en del som undrar, ja, varför köpte du liksom NHL 13 på PS3 när du liksom hade det på Xbox? Och varför vill man köpa ett samma spel som man hade på en annan konsol innan? Och liksom, hur kan du spela NHL överhuvudtaget och grejer och sånt där? Då ska jag faktiskt berätta hela min historia om mitt väldigt stora hockeyintresse. Det är så att hockey ligger väldigt varmt om hjärtat. Och alltså jag kan ju dra ända från början och det går ända tillbaka från barnsben kan jag säga. Jag vet inte riktigt hur gammal jag var egentligen, men det första hockeyspelet som jag spelade gjorde väl egentligen en stor påverkan kan man väl säga. Vilket var väl egentligen Blades of Steel. Jag har gjort LP på det ju. Ja, det är väl egentligen där det startade, Blades of Steel. Det känns som att jag hade verkligen förberett ett helt tal om detta. Och svårt är att inte suga samtidigt. Ja, Blaze of Steel. Och detta var när vi... Jag föddes faktiskt i Skåne. För er som vill veta. Men sen när vi flyttade ut hit till Hasslö i Blekinge då, så... Oh, det var nära. Började pappa på ett jobb i Karlskrona. Jag kommer inte ihåg exakt vilket jobb det var dock, men... Ja, hur som helst. Så hade han fixat NHL 98 och 99 från honom. Och det var två... Oj. Två stora grejer i... liksom min livshistoria. Så på ett sätt så var det ju egentligen de typ av spelen som började allting. Sen 99 så fick vi våran första dator. Det gjorde att min morbror började skaffa emulatorer till oss då. Och då fanns ju NHL 94 och 95 och alla de här NHL-spelen, de jättesköna klassikerna. Missat block igen. Det var också väldigt kul. Jag spelade det väldigt mycket med min pappa då. Det bara fortsatte. Nya NHL-spel och sånt där. Sen började jag skaffa hockeybilder. Och det var liksom, det var väldigt stort. Det fanns en butik i Ronneby faktiskt som jag köpte spel. Tyvärr är den nedlagd idag. Typ varje helg eller någonting köpte man NHL-bilder. Det var speciellt. Jag hade faktiskt en som jag gick i samma klass med som var väldigt också hockeyintresserad. Så det gjorde ju det hela liksom lättare, skulle jag väl vilja säga. Det är kul när... Nej! Skit med. Det är kul när man har gemensamma vänner. Liksom, alltså vänner som har gemensamt intresse. Det var det jag skulle säga. Dock så umgås jag inte med han längre. Det är så, vi alla blir äldre någon gång och
börja liksom hänga med andra människor och betrakta oss med andra saker som kanske inte jag var för. Tänkte mest på kanske festande och alkohol och sånt där. Så att ja, det blev väl ganska så naturligt att det blev som det blev. Men ja, om vi kommer tillbaka till det här hockeyintresset då. Så NHL 2004 var också ett väldigt stort spel för mig. Jag hade typ kompisar varenda dag hemma hos mig som spelade NHL, och vi skapade spelare och lag och allt möjligt. Sen skaffade jag ett Hockey Manager-spel som hette Isar Hockey Manager. Och det var också ett spel som jag faktiskt inte nu länge spelar, men det var kanske ett halvår sedan jag slutade med det på grund av att beta kom till ett nytt Hockey Manager-spel. Men bäst var jag är sämst. Ja, då fortsatte jag spela det helt enkelt. Då kanske inte jag spelade det så mycket nu länge som jag gjorde med Isar Hockey Manager. Jag tror faktiskt vi kommer köra en save state här. Vi kör en save state här, jag är ledsen. Men jag måste göra det. Jag hatar det stället. Ja, det var ju inte så klyftigt gjort. Ja, jag spelar fortfarande en av spelen. Det är inte bara virtuell hockey som jag är stort fan av. Jag är även väldigt stort fan av riktig hockey också. Om man säger så här att jag är ett stort fan av Colorado Avalanche, NHL-laget. Och då menar jag inte bara sånt där. Ja, kolla på text-tv eller nätet hur det gick i senaste matchen. Utan det är verkligen så här riktig fullblods fan är jag. Jag är faktiskt uppe en hel del uppe på nätterna. Det är lätt att göra det nu kanske när man är arbetslös och grejer. What? Vad var det där? Jag slarvar nu alltså. Så är det. Så jag följer dem ganska så rejält. Och sen har det väl blivit så. Jag är egentligen inte den här bit. Men alltså, varför trillar du rakt genom plattformen? Det gör några. Jag är inte den typen som byter in spel och sånt där, utan har jag köpt ett spel så oftast så har jag kvar dem. Varför jag har bytt nu på senaste tiden är för att det har varit spel som jag inte vill ha, och jag har märkt att man får en del inbyte för dem. Bytte en hög typ nu här i julas för typ 600 kronor någonting. Vilket jag köpte Nintendo Land för dem. Save state nu. Save state. Jag är ledsen för att jag tar save state. Det är bara att detta stället hatar jag verkligen. Trots att jag klarat detta utan save state förut, men... Ah ja. Min let's play, mina problem var på scenen. Ska vi se om jag kan... han ska flyga upp här någonstans. Jag var ju upp. Ah ja, nu kommer jag i alla fall. Missa extra livet. Det var inte så klyftigt gjort egentligen. Ska vi se om vi kan ta M-et här. Ja. Fylla på vårt liv. Ja, vad ska man säga mer? Det känns som att jag missar en hel del bitar egentligen. Men ja, det är väl egentligen så det ser ut. Så att jag har ett väldigt brinnande intresse för ishockey. Trots att jag faktiskt aldrig spelat hockey själv. Den här bossen kan vara lite jobbig faktiskt. För det är typ sprite slowdown och sånt där. Men jag hoppas att...
Ni förstår nu hur mitt stora hockeyintresse tillkom. Så ligger det till i alla fall. Ja, nej, det är trevligt. Oh, men det är ju så också. Ja, det ska ju vara så att man har ett stort intresse av någonting. För jag menar, vad hade man haft för liv annars om man inte hade haft ett intresse? Så är det ju. Vissa har ju intressen av hästridning. Vissa har intresse av ekorruppstoppning. Nej, men jag vet inte. Men alltså, ni förstår vad jag menar. Det är liksom... Nu när jag sa det, jag tänkte faktiskt lite på Janitor i, eller vaktmästaren då, i Scrubs. Eftersom han håller på med sånt i serien. Det är lite roligt. Men så är det, och jag hoppas att ni respekterar mitt intresse. Det är så det ska vara, att man respekterar varandras intressen. Jag har ibland lite funderat på om man ska göra NHL 13 videos. Det är att jag spelar faktiskt i en klubb nu. Man kan spela i klubbar och sånt där på det. Som på någonting som heter eSports Hockey League. Och det liksom går ut på att man spelar. Alltså, man är en position, man är en gubbe och sånt där och spelar och levlar upp och sånt där. Inte riktigt som League of Legends på ett sätt, men visst, okej. Ni förstår. Man får liksom bättre egenskaper och sånt där. Och jag spelar faktiskt tillsammans med... jag vet inte om ni känner till honom, men... han heter... Top Shelf Corner på YouTube. Åh nej! Ställ ner. Ja, jag får springa tillbaka nu. Men jag kan fortsätta prata. Det var inte så jättelångt väl. Ja, Top Shelf Corner heter han här på YouTube. Lean Art kanske är han också känd för som namn då. Spelar i samma klubb som honom då. Så kom med här om dagen nu då, eftersom jag skaffade PS3. Jag kom typ in dagen efter jag skaffade PS3. Han gör ju NHL-videos. Och jag gillar lite faktiskt den typen av liksom så. Sen är man ju liksom, det, smaken är ju som baken om man säger så. Men sluta. smaken är ju som baken, vad man tycker om liksom så här gameplay commentary och sånt där. Men ja. Lite har man funderat på om man ska starta en ny kanal där man bara kör NHL-videos. Möjligtvis på engelska för att nå en så stor liksom audience som möjligt, men jag vet inte. Det skulle vara kul, men wow, håll dig på din sida. Nej, ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga egentligen, men det har gått väldigt dåligt i det här klippet känner jag. Men jag kan säga att de här två banorna är de svåraste enligt mig i spelet. Det är de fyra som jag har alltid haft lätt med. Lätt för, menar jag. Aj. Så är det. Så att jag vet att det var en, vad heter han? Metallica eller sån här heter han. Som skrev bara, åh, du är jätteduktig på Megaman och allting. I början kan det se bra ut. Senare kan det gå sämre ut. Eller se sämre ut, rättare sagt. Så att, just wait, säger jag bara. Jag är ledsen, save state. Jag orkar inte sitta kvar på den här skiten. Men. Åh, glitch. Eller, ja nej, kanske inte någon glitch, men... Låt mig få tro att det var en glitch i alla fall. Så är det i alla fall, för jag vet att det varit folk som har haft lite funderingar på det här med att jag har så mycket NHL-spel. Jag vet, Pool från 20 skojade med mig häromdagen med
Om han skulle komma hem till mig, jag undrar vad han skulle spela med mig då. NHL eller NHL eller NHL. Det kan han tänka med Seven Heart också. Han pratade med mig, vad heter det, sa. Jag tyckte att jag hade väldigt många NHL-spel också. Eller hockeyspel överhuvudtaget kanske, ja. Det är ju det att jag köpte ju, jag har inte bara köpt av EA Sports, utan det är även ett... Ah, ja, vi dog. Vi ska klara av den här banan i alla fall innan vi ser klippet. Av ett företag som heter 2K, eller ja, rättare sagt 2K, om man nu ska översätta rent på svenska eftersom detta är en svensk Let's Play. Oj. Ja. Och de har väl varit lite så här i skymundan, om man säger så. Det började med att de typ så här sålde sina spel för typ 200 kronor när de kom ut. Så var det inte med en av spelen på EA Sports när de släppte dem för typ så här 400-500 för, ja, när de kom ut då. Men jag tyckte om de spelen ändå på ett sätt. Det var någonting med det som var väldigt... det var någonting med det som inte EA Sports hade som... mer än så kan jag nog inte förklara. För att ni skulle nog inte riktigt förstå det där eftersom ni själva inte är stora hockeyfantaster. Ja, det var onödigt. Så är det. Det här kommer att bli ondskefullt svårt. Vad hade jag för save state här innan? Ja, ah, okej. Okay. Ja, det är den där. Yeah, right. Yeah, right. Ja. Så är det. Jag har babblat en hel del, hela avsnittet om ishockey. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt då, för er som är cricket intresserade istället och vill lära mig snacka om cricket istället kanske. Men så är det. My let's play, my problem, så att... Nej, jag bara skojar, men... Här borde vi nog kunna klara kanske på det här livet. Aj, han får inte upp sådana eftersmäll. Oh, aj, aj, aj. Jag tror vi tar fram Elkmans vapen här. För de kan ju faktiskt förstöra... de där, tänker jag på. Så. Oh. Ja, fyller på plus ett extra liv. TV-spelet älskar mig just nu. Kunde inte älskat mig för typ... ja, en liten stund så. Jag ville bara bli älskad av dig, absolut, men jag kan inte säga till TV-spel. Det är liksom lite fikusvarning, absolut, men nej, jag vet inte. Jag vill så hemskt mycket, eller om ursäkt om ni skulle vara fikus, absolut, men nej. Åh, jag har sagt många grodor idag, absolut, men Icemans vapen. Nej, så att på måndag så kör vi ett nytt Mega Man avsnitt och då ska vi inte snacka om hockey, utan då... Nej, varför kan du inte hoppa som en normal människa? Ja, nej. Ja. Vi kommer här utanför igen. Jag vill inte hålla så här långa klipp egentligen. Vad ska jag göra när inte spelet vill samarbeta med mig bara? Och jag vill ju samtidigt inte heller avsluta mitt i avsnitt, alltså mitt i banorna. För det känns så liksom avklippt. Iceman. Och glid in. Med öppen mun. Det bästa sättet här är bara att peppra och typ, ja, peppra. Så. Det är liksom, jag vet inte på något annat sätt, liksom, det är omöjligt att göra någon så här no damage run på just den bossen. Ja, precis. Nej, så det var inget bra avsnitt idag.
Men i mitten så ser vi Dr. Wily i alla fall, men vi tar det i nästa avsnitt så får ni se vad som händer. Tack för att ni kollade, så syns vi på måndag igen. Ha det bra. Hej då.